Och här har man alltså 4-0 mot Skövde, hur känns det? Jätteskönt, jätteskönt. Avsluta på topp med en nolla också. Inför alla fans, det är jättekul. Ja. Vi har hållit nollan 7 matcher här på vårsäsongen. Mm. Vad är anledningen till detta? Nej, men vi jobbar som ett lag i varenda situation. Vi vet hur värdefullt det är. Och det är så man håller nollan egentligen. Det känns som att du har tagit ytterligare kliv den här säsongen. Håller du med om det eller? Ja, det gör jag. Nu har man en säsong i kroppen så man vet lite mer hur man kan spela och hur man... Ja, men man lär känna serien och så. Så jag känner att jag kommer in i det mer och mer hela tiden. Men du gick halvtid snack där. Vi hade 0-0 mot Skövde. Vi förde matchen, men vad snackar de där i halvtid? Nej, bara fortsätta. Det är liksom... Jag vet inte vad bollinnehavet har, men det är liksom... 71-29 var det första. Ja, det är... Man orkar inte hålla emot så länge. Det var bara så att fortsätta, låta dem springa. Och det var ju det som behövdes egentligen. Till slut orkar man inte hålla emot mig. Ja. Vad ska du göra under ledigheten nu då? Jag och några i laget ska åka och... Vi har hyrt en husbil så jag ska åka runt Vänern och spela golf faktiskt. Okay. Första veckan och sen andra veckan ska jag bara ta det lugnt faktiskt. Ja, härligt. Men då så, du ses sen. Ja, super. Hej.